Hej allihopa, nu är vi tillbaka med en ny video. Ja. Och idag så är Albin här. Och vi ska gå på en promenad. Yes. Då kör vi Albin. Yes. Ja. Det är vi. Ja. Vi har just nu historia. Ja. Vi ska gå en promenad runt skolan. Fredrik Fisk. Ja. Det har vi. Här inne har vi ju, kan du säga vad vi har här inne Albin? Yes, och där står man väntar på bussen. Då fortsätter vi. Ja. Yes. Och snart har vi sportlov, är det skönt? Ja. Vi har sportlov om 2 dagar, men den är uppe när det är torsdag. Så det är en dag kvar till sportloven, den här uppe. En vecka. Ja. Vad har vi spottat? Här inne är matsal. Ja. Matsal is here. Yes. Oj, ja. Jag tog inte av förgången, men du tog av den. Här har vi stora skolan. Ja. Den gick typ till pappa inne. Ja, han gick här inne. Yes. Man går här 3 år här inne. Men vi går 4 år. Nästa år tar vi, då går vi på praktik. Går vi 3. Yes, och sen 4. Och sen tar vi studenten. Och här får... Det är där. Yes, där. Yes, så är det. Nu fortsätter vi. Och det är ju utställning nu också. Yes. Här är skolan. Yes. Okay. Nu hoppar ni först. Hoppa kärnan. Ni först. Jag vann. Vann du? Ja. Yes. Och det är här man tar studenten sen. Det är grejen. Vi tar inte studenten än, Albin. Albin. Vi tar inte studenten än. Jo. Nej. Ska vi fortsätta? Ja. Vi ska fortsätta runt skolan, var det ju. Då går vi ju in till skolan. Ja. Yes. Här. Ska vi in eller ska vi fortsätta ut? Yes. Tack, tack. Då går vi in. Se om det inte spelas musik. Ska vi gå upp där i trappan? Ja. Det gör vi. Ja. Det gör vi. Vi går upp. Vi går upp. Det kan spelas musik på andra sidan. Och då blir det copyright, Albin. Ja. Så det inte kommer musik i videon, så att annars blir det copyright. Och det vill man inte. Nej. Men här har vi trappan. Hallå trappan, hallå. Är det yes, jag säger också hallå trappan. Yes, det... hallå. Bussen, kom tillbaka. Det är frisörstället. Yes. Och titta. Yes. Tappa inte. Nej, det får vi inte göra. Ja. Ska vi fortsätta uppåt? Det gör vi. Yes. Det där. Ah, där är det stora. Nej, det är stora huset. Yes, så är det. Ja. Imorgon kommer Marie. Då har vi handel. Yes. Men jag har ledig imorgon. Yes. Men jag har ledig imorgon. Är hon ledig? Ja. Undrar vem vi har då? Jag skojar. Nej, nej. Nej. Varför vi inte? Nej, ingen aning. Kommer uppifrån. Du gör spöken. Ja. Du gillar väl inte spöken? Sen har du tittat lite ner. Yes. Regnskydd. Nej. Jo, lite. Inte så mycket. Det är min lyxsak. Han är skydd. Yes. Fönster ut. Ja. Nu går det händer vanligt. Ska vi fortsätta? Vi har ändå snart rest.
Nu är kul inne. Ja. Nu är det tyst. Och där nere har vi bilden. Yes. Yes. Vad ska vi nu Albin? Där är en trappa. Yes. Så Albin. Yes, det ska vi. Det ska vi. Jag köpte YouTube innan. YouTube? YouTube. Ja. Så om jag sett YouTube eller? Ja. Ja, det har jag gjort. Har du gjort det? Nej. Nej. Kan du säga hur jag gör? Man gör. Jag vet inte. Ska vi avsluta videon nu Albin? Eller? Ska vi avsluta eller ska vi fortsätta? Nu gör vi UTP med YouTube. Om jag har gjort den? Ja, det har jag gjort. Om vi gör med allt. En UTP med? Det är två. Det är två? Ja, jag ska försöka om den är god. Vi får se. Vi fortsätter ner. Yes. Trappa. Ja. Märkligt. Yes. Ja, men ska vi avsluta vloggen då? Inte nu. Inte nu? Vi ska fortsätta. Ja, ah, ut till utsidan av skolan. Yes. Då fortsätter vi. Trappa igen. Det är skräp. Ja. Den där och där. Yes. Inte kasta skräp. Inte. Nej, det är inte bra. Nej. Hon kunde ställa mig. Yes. Nu ska vi se om det spelas musik. Då pausar vi. Ja. Här inne har vi restaurangen eller någonting. Ja. Då fortsätter vi ut. Yes. Ja. Yes. Här borta har vi något sånt. Yes. Yes. Ja, det gjorde jag också. Hallå? Hej. Yes, och här inne har vi bildsalen här i skolan. Yes. Nu gör jag inte det. Och nu två och. Ja. Nu gör jag inte det. Yes. Har du pausat? Nej, ska vi pausa? Inte nu. Då är vi inne i skolan. Yes. Ska vi avsluta vid skåpet? Ja, i skåpet. Yes, det gör vi. Trappa. Yes. Och yes. Sen får vi inte åka. Vi får inte åka hiss. Yes, vi får inte åka hiss. Det här har vi sagt att vi inte får åka hiss. Yes. Ska vi gå till skåpet? Yes, det gör vi. Yes, då är vi rest då. Nu är vi igen. Då får vi avsluta videon. Gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela. Och kommentera för skolan. Likea. Jo, och tumma ner. Och kommentarer. Yes, hej då. Hej då, jag köper blåbark.